Hej hej och välkomna till Minecraft! Vilket jäkla långt här. du fick till idag. Är du avis? Nej, är... ah, lite. lite död. Jaha, okej. Okay. Ja, det var ju ja. ingenting att skryta med kanske. Nej, kanske inte. Vi ska bygga en liten blomfarm här idag. Oj. Ja, visst. Och inte vilken blomfarm som helst utan en bra blomfarm. Bara en sån sak, med alla fyra blommor. Ja, kan du hämta dem? För det glömde jag. Det, gjorde det var nog nu. det enda jag inte fick med mig. Frågan är... Jag oj, tänkte att oj. jag skulle vara så jäkla förberedd här, men... Uh, det var uh. jag ju tydligen inte, för jag glömde det viktigaste. Det går bra. Det Äm, går bra. Jag vi jag nu är vi faktiskt det. i skogen här och bygger, för ovanhetens skull. Röd. B ja. Rosa. Magge. Mm. Har vi ingen gul? Jo, jo gul har vi. Det har jo, ju. Men det, ja det frågade ju du för ja. typ fem minuter sedan. Ja, och det har ja. vi, det vet ju jag. Ja, de står ju här <laughs> nere hos... För jag är rätt säker på att jag har satt ut sådana. Ja men vi har dem ju också nere hos... Um... Ja hos villagerna. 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 Villagerna! Mon ami. Nu ska vi se här, jag har inget... då får jag sno en här nere framför jag har inget... Jag har inget bone meal så att de kan dela med sig. Det finns ju det här om man vill. Mm, jag snor den här nere. Ja, gör det. Det blir bra. Så. Eh, vilka blommor är det vi... Nu glömde jag dispensrarna också. <laughs> Nej. Nice. Vilka blommor är det vi har vi ska göra farm av? Vad heter de? Aj. Vänta. Åh oh, aj aj! Åh oh, aj. <laughs> eh... De... Margarita. De heter aj. Sunflower. Ja. Rosebush. Heter den Rosebush? Ja. Ja, okej. Okay. Mm. Det skulle kunna vara typ dotter till George Bush. Men skitsamma. Ja. Uh, uh, ja just det. Och Lilac Ja. De ska vi göra en farm av. Och varför ska vi göra det? Jo, för att vi vill ha en sån. Vi behöver färg. Ja. Inte just nu, men vi kommer men att behöva färg. En vacker dag så. Alltså. Ja och när vi väl behöver det så vill jag inte göra farmen då. Då behöver vi mängder! Du vet jag var ju <laughs> jätteförberedd. Ja vad var det för sen? skulle hämta Det vet jag inte. Blommor? Dispensers. Nice. Ja men det har jag redan gjort. Det var ja. du. <laughs> Ska bara hämta lite byggblock här också för det hade jag ju inte heller. har ja, röda. Ja ah, jag tänkte vi skulle köra en sån eh... Sån eh, riktig Redstone Oj. bygge. Oh. Så, så vi tar järnblock. Med järnblock? Ja. <laughs> man kan ju bara använda järnblock till det. Ja, till den här farmen så måste det vara järnblock. för Ja, att dra annars redstone funkar uppar. den inte. Nej, precis. Och det vill man väl helst att den gör. Det så himla weird. Två, tre, 5. fem. Nu är jag uppe på ett träd här. Nu ska jag döda en, ett skelett så att vi kan två, få... Tre, det var en creeper. Fem. Oj vad... Vad dojt det blir här. Nu dödade jag ett skrätt här så vi fick eh, mera ja. Bonemeal. Ja, Ja för Bonemeal kommer det ju gå åt. Så in i bomben. Så in i bomben. Eh, vi ska ja. ha fyra sådana här poddar. Nu, nu gör jag bara en och sen tänker jag, då sätter man den andra typ här eller något. Men kan man inte köra, by the way, kan ja? man inte bara köra den bakom spegelvändaren? Det hade väl på snyggt? Bakom vart? Visa vad du menar, för jag vet inte vad du menar. Har spegelbländaren Jaha, nej, men vet du vad? Det blir ju same same egentligen. Jag vet ja, jag det var ingenting. Nej, okej. Okay. <laughs> okej. Okay. Så att, uh... Kan man ha spaken... Nu skulle jag vilja ha spaken någon annanstans, men det kanske vi kan lösa. Vi kan nog lösa det, du och jag. Ih ihop, alltså, tillsammans. jag behöver byggblock. Vänta, jag löser detta. Varför har jag bara med mig hälften av allting? Du var ju så jävla förberedd. Ja, jag vet! Jävla förberedd. Jag vet! Sådär gick det med det. Jag tänkte nu har jag precis allt som behövs och så var det bara hälften ändå. Ja, ja det var ju sådär. Vänta nu. <laughs> Vänta nu. Och vad är det du har missat nu? Nej, the, the comparator hade du på dig va? Jajamän. Ja, här. kan jag få? Thank you. Ska du bygga bak? Jaha, du ska sätta i blomman. Yeah. Ja. Eh, så sätter vi Comparator eh, där. Och sen ska vi ha lite redstone här så den kan... där Så den kan blomma. blinka. Men jag tänkte om vi kan dra ner. Eh, det måste för övrigt vara det här avståndet emellan. Annars funkar det inte. Vilken fin blomma. Är den fin? Eh, vi drar ner signalen tänker jag. Så vi kan stå här nere och, och dutta på den? Här. Ja, så vi slipper hoppa upp. Får vi kolla här? Det är ganska högt upp. Ja, uh, uh, yeah, tänk om man hade haft en i <laughs> Ja, men vi... Ja. ja. Mm. Men om vi skulle bygga in det här tänker jag. Ja, uh, i, i typ svart och rött. Ja, till exempel. <laughs> grej. Mm. Mm. Vad kul! Ja, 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 ja! <laughs> eh, för det kommer bli så här. Så kommer det bli. Men vart... Det hände ingenting. Nej det är ju ingen bone Varför är det ingen bommil? För jag tänkte vi kunde bygga färdigt först. Jag tycker vill vi coolt. dra ner signalen? Äh, ja. Vi vill det, okej. Okay. Vad jobbigt. Ja, vi behöver <laughs> inte dra ner signalen. Vi skulle kunna bara göra en... Uh... Nej men det kan vi väl göra. Om vi bara gör så En mm. okay. uh, liten trappa ner här. Jag ska vi se här. Här kommer det bli... Här kan vi väl ha spaken? Där kommer det vara en blomma. Kanske. Va? Ja. Längre ner än där behöver det väl inte vara? Uh, nej, tänk nu på att... mycket träd det ska... var i vägen. Men jag vill inte hugga bort för mycket träd för då jag vill ha en liten, en liten en känsla finligt. av att det är i skogen. En liten feeling. Funkar ju bra som helst. Ja, ah, visst. Superb! Ja, ah, nu tog inte du gräs där. Det var tråkigt. Jag hade inte gräs. Äh, här. Det finns gräs överallt här. Ja fast jag har inte. Ah du har ingen silkis. Är det du sitter och säger här? Det är där skon klämmer skulle man kunna säga. Ja och skon klämmer. Oj och Det oj, oj. gör jag ont. Gud vad ont det gör. Aj aj aj. Ja. Här skulle jag vilja ha en redstone En, en glowstone tror jag. Ja, jag har gjort fel? Ja. Redan? Det gick fort. Ja. Det... Så är det med det. Ja. Det är okej. Okay. Ja, det är det faktiskt. Hur gjorde jag mm. här nu då? Så här va? Fel. Uh, ner, där och sen svänger det. Ja. bra, skitbra. skitbra. bra. Hör. En, två, en, två. Ska vi... Visst var det olika... Färr... Ja, no. man hade inte kunnat... Man hade kunnat gjort... Nej, vi struntar Vi gör så här. Det här blir jättebra. Bam! Men här fattas det ju någonting. Så här kan man ju inte göra. Hur tänker Shuky, jag här? Shmuky, pooky. Det vet inte jag. Hur tänkte du där? Shmuky, <laughs> Så här måste det ju vara såklart. Uh, här ska det ju inte vara nåt. Kan vi gå nu och, det och sova? Kommer här. Det är väldigt ah. mycket, mycket folk här som inte ska vara här. Nu sover Freeper! vi. Ja, Spring! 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 Aj. Oj! Sover? Nej! Sprängde du nåt? Vad sprängde du för något? Alltihopa? Allt är borta. Allt är borta. Nej, det är det faktiskt inte. Nej, det är det faktiskt inte. Men det skulle kunna varit. Ja. Det vart du lite crazy. Ja, det vart jag. Ja. Ja det var du. Jag tänkte jäkla vilken snabb mobb du kunde. Där. <laughs> ja, visst. Ska vi se här. Då behöver jag såna. Nej! Har vi inga dispensers? Uh, jo. Här. Boop. Boop. Det blir lite parkour här men det gör inget. Tycker jag. Kan Ingen du testa? Uh, hey. Vad vill du? Nej, uh, att du gjorde så här. Itissa funkar a funka very good. Yes. Vänta nu, det här är ju... Själv. Jag satte dit den innan. Ja. Det tyckte jag var lite lättare. Kan vi sätta ut... S sätta drut. Lite kister för de här. Så. La. Du är du. Nej. Nej. Uh, ja. Jo, absolut. Ja, okej. Okay. Nej. Nej. Ja. Nej, vad gör du? Nej! Vadå? Vad gnäller de. Ja, nu gnäller jag. Ja, det gör du. Så där. Det ser jätterörigt ut det här. Det är inte så rörigt Det egentligen. är det faktiskt inte. Jag ska hämta nu... två glowstones här bara. Nej, vi tar shroomlight. Oj. I Ander know. Han kostar, kostar på sig. Ja, ja. ja Fint ska det vara. Ja, jag tänker det. När det ändå bara ska vara två så. Så. Och där. Oj. Det låter så gött när de trycks ner den där. Ja, de låter tunga gör de. Kan vi? Sova? det vi får ju <laughs> Får göra redstone lite annorlunda här för annars kommer de att gå ihop med varandra och det vill vi ju inte. Jag skulle nästan vilja bygga in detta i någon litet hus eller någonting för det ser ut som skit med redstone överallt. <laughs> för den här redstonen får vi nog dra här istället. Så. Annars blir det galet här. Ja. Uh, vi får ja. får sätta den utanpå här för de går ihop annars, och det vill vi ju inte. Vart, mm. vart tänker jag? Nej, vi gör dem lika långa. Just for the videos. LOLZ! Just for the, the LOLZ! Ja, så hade man också kunnat sagt det. For the sake of this video. Men det är ju inte rätt. <skratt> <skratt> hej hej. hej. <laughs> för de vart lite väl nära varandra för att det skulle gå jag göra likadant. Nej, inte närisar. Jo. Oh. Gud. Nej. Oh. Oh. Så där. Nej. Kan vi testa här då. Ja, funkar ju så bra så. Okej. Då stegar vi ner den härningen då. Vart gör vi det? Men du, sätter du separata runt knapparna eller? Ja. Mm, mm, mm. Eh, vart drar vi ner signalen? Det får vi göra här bakom. Det är inte så mycket annat att välja på. En sån här gjorde ju faktiskt vi i våran absolut första resplay. Eh, du menar en sån här farm? Mm -hmm. eh, ja, det, nu var den ju inte likadan. Men, Nej, den, var men den var liknande. Liknande var... var det Ja, var liknande. Den var liknande var den nu. Ja, ja det var den. Det den, var det. Här, eh... den här löven var ju väld... ah, väldigt mycket i vägen. Uh, ska vi se... Men det går bra ändå. Det, det blir så fint Det så. blir så bra. Det blir så brrrr. bra. Bra. Uh, måste flyga runt där för att komma upp i, i hela hiet. Ja. Jag står och kollar på när du jobbar. Ah du gör ju. Jag det. Är, är inte riktigt säker på vad du gör nu så att jag, jag känner att... Jag drar ner Redstone-signalen. Mm. Ja, det är jag med på. Men hur... Men hur? Hur gör han? Hur, hur gör djur? Nu vill jag likadant här. Faktiskt? En så och sen in. Alltså, jag skulle Men vilja den, säga så här. Idag är, idag tar vi helg. ja Det gör vi faktiskt, för det är fredag Ja, ja det är det. Det är alltid fredag. Det är, det är faktiskt fredag <laughs> Not gonna lie. Ljuger du för mig nu? Nej! nej. Det är fredag idag. Okej. Okay. Okay. Alltså inte IRL, men, men, men ah. i avsnittet så är det fredag. Okej, okay, för det ser ut som måndag nämligen. Jaha, det är det faktiskt. Det är måndag idag. <laughs> Så jäkla koll! Åh <laughs> oh, När ja. du, du lät så övertygande så jag trodde att det var det IRL. <laughs> Nästa be, gång vi spelar i Minecraft. Vad besviken jag blev. Nästa gång vi spelar i Minecraft. Då! Oj. Är det fredag, Gyräl. Nej, inte Gyräl, utan. Har du satt i Bonemeal där. Jajamän, såg du det? Har du gjort det? Alla? Ja. Kan vi? Då gör vi så här Jag har ju gjort något alltså. Det är inte så att jag bara... <laughs> Kolla här vet du. Oj, oj, oj. Sicken grej. Men gillar han leverpastej. Vad maffigt ändå. Men vad mycket större den blev när man stegade ner signalen. Ja, den blev sjukt onödigt stor. Vi hade kunnat haft en En spak hade vi kunnat haft där uppe. Men, alltså, man hade kunnat satt bara de här fyra jämte varandra på samma spak. Ja. Men... Vi hade, vi hade faktiskt också kunnat haft en spak åt varje bara uppe på dispensern. Det hade vi också. No, nej det kan man inte ha för man måste göra den här nu tog det slut. Hade ja. vi inte mer? Nej, så ofta. Var det, det allt? Än. Ja. Det var ju typ 15 stackar! Ja, men det är inte mitt fel att vi hade så lite. Eh, vi har faktiskt... Nu säger jag vi, men det var jag som gjorde om alla pumper och meloner till Bonemeal. Och tog alla ben i, som vi hade kvar i mobbfarmen. Men och, vänta, det här stämmer inte. Det, det, det här stämmer inte. Jag tror att den wastear mid faktiskt. Nej, det gör den inte. Eller vänta. Nej, okej. Okay, då ligger det en jäkla massa uppe i den övre då. I uh, ja, Minecraft. Ja, det här. gör det. Ja. Men hur ser du det? Den får du inte ens tag på. Uh, nej, men jag plockade ut den uh, ur Nu så. är det uh, ja, för jag la tre och en halv stack i varje nämligen. Ja, det ser ju ut att stämma. Ja. Tre och en halv i varje. Ja, ja men du, ja precis. Hur... Eh, hur... Så det vi egentligen skulle behöva göra är en... En Ja! Men, men det hade vi ju redan plan på här. Som vi kom på idag att vi faktiskt behöver. Eh, du menar med Mhm, mm Ja. Ja fast... <laughs> du var hemligt det där var. <laughs> Ja, men det, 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 vi kommer ju wastea mer än vi kommer göra av med. Eller vi kommer ju göra av med mer än vad vi kommer få. Ja, men är den automatisk så är den ju automatisk, tänker jag. Ja, men vi kommer ju wastea mer än vi kommer få. Ja. Nej, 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 nej. Nu tänker du på något helt annat. Vi, okay. vi tar det. Vi kan ta det sen, tänker jag. Vi kan jag. ta det sen, tänker du. <laughs> kan vi göra. Är det någonting vi vill se på? Se, se på. Se på Jag tänker om vi skulle om vi skulle ta och bygga in den här i samma stil som den här andra, 20k sugarcane-farmen som står precis jämte. Ja. Om vi bygger in den. I glas. I glas och stonebrick. Ja. Vad tror du om det? Det kan vi göra. Men i, nu i efterhand, är du säker på att vi vill ha den nerstegat? För det är jävla mycket större än vad det behöver vara. Alltså... alltså... Och, vi ha, och vi hade inte behöva ha, alltså... Okej. Okay. Det är klockan du är ute efter. Ja, precis. Vi hade ju kunnat haft en klocka till alla då. Ja, men om, om jag ska göra till exempel röd terrakotta, då vill jag bara dra på den röda. Då vill mm. jag inte dra på allihopa. Nej, ja, jag hör dig. Eller om jag har en begränsad mängd med, med någonting, då, då vill jag bara... Eller, någonting. Med bommi, då vill jag lägga in det i en dispenser och sen bara dra på den. Äta lite bricks då. Ja, gör det. Och har vi glas? Du, vi gör så här, vi tar en liten paus. Mm -hmm. Då var det inbyggt till förbaskelse. Jajemen. För att vara mild med orden. Ja, eh, men nu är det inbyggt i alla fall. Det är väldigt inbyggt, det är upplyst, det är eh, väldigt eh, inträngt bland träden. Som jag ja. tyckte blev väldigt bra. Ja, ah, du började på en liten sån det gjorde jag faktiskt. Sen, hade jag... Sen tog det slut. <laughs> Sen tog det slut. Vi hade några ja. tankar om att... Att det... Eller ja, hade en tanke om att det är farligt. Det var väldigt farligt. Jag tror vi klippte 6 sju creepers här. Um, när vi byggde lite länge på natten. Efter vi hade sovit. Ja, det sprang runt creepers. De gick igenom väggarna och höll på här när vi byggde. Precis, uh, och då sa vi nej, nej, nej. och då tänker vi lövstaket löv här. Då bör den ju vara ännu högre här så att inte kan hoppa över här då för det är bara ett Exakt. Halt. Så de inte kan komma Två från den här hög, läskiga skogen. Jag. För att det är så pass mörkt här inne så det är ju snudd på att de kan spåna på dagen. Ja, men det är därför jag tycker att vi ska ha upplyst blir det här natt för inne. Det. Ja, men som, ja. Här, som här till exempel behöver det ju vara högre här. För att... Ja, ja, precis. Annars ja. kan de hoppa över. Antingen det eller om man bara gör en sån här Ja. <laughs> Det ordet måste du sluta med. Ja, jag vet. Men eh, om man gör en sån här abrovinsch, då, då behöver oh, det ta vet högre. Vad skulle du ta högre. Åh, du vi skulle kunna göra? Ja, sätta... Sätter... Nu kommer den sån här. Ja. Eh, om man sätter så... Sätter sån lövstaket där och sen eh, sätter man eh, lingon på andra sidan. Wow! Ja, oh, I know! För det är så gott med lingon! Det är ju det. Och så kan vi sätta... Åh, oh, vi kan ha lysen under de här. Lingen! Ja men det var faktiskt det jag tänkte på. För då det lyser det ju som fasiken. Jajamän. Åt båda hållen också. Nej men det här Jajamän. blev... Det här blev... Vad mysigt Jajamän. det blev här ändå. Jajamän. ska vi se. Hur ser det ut? här vet du? Jag ska... Nej. Jag ska titta nej. här uppifrån lite. Kolla här! Ja, ja, ja. Samma stil på bygget! Det passade ju in väldigt bra här tycker jag. Väldigt bra. Kan man och till kan och med ta. matcha taket här så att det ska likna det andra. Machote. Vad är det? Nej. Jag vet macco te. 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 te Den som lever får te? Den te. som lever får te! Någon? Te? Någon? Ja. Jag gillar att den är så här helt inbyggd i skogen. Det tycker jag ser, jag tycker ser nice ut. Det ser lite, lite mysigt ut. Nice! Så kan man Det då? är så mycket Det... bobs här i skogen. Ja men inte här jag är. Nej men här i skogen. Här. Och sen ska det inte kunna spåna någonstans på taket heller för det är bara slabs och trappor överallt. Precis. Det andra taket lyser däremot mycket mer än vad det här taket gör. För att vi har lampar. Ah! Ja. Lampor hänger i taket på den. Det ska ni ge fan i att hänga. Men det är ljust här i alla fall så det, ni det går ska nog bra. ska inte hänga. Om jag dödar vi... den här zombien så. Du, ja? du? Nu kommer det en liten armé här bakom av zombies. <laughs> ja, det var, kan hända att jag lockade till med några. Ja, jag ser det. Vad Har du gjort jag... Nej, du har inte gjort den fungerande här den. Nej, jag har inte gjort hela vägen Nej. För, för grejen att vi vet inte riktigt. Oj. Det var, ja, meningen ja, men jag... och meningen men. Det var ju inte fel i alla fall. Men när du gör så här så blir det ju fult kanske och lysa från andra hållet tänker jag. Ja, det var därför jag var tvungen att by by bygga in det ett håll här så man kunde sätta dirt. Bakom dreet. Jaha, ja, oh, ja, oh, ja. Oh. Eh, nej det blir ju om man... Men ta inte ner det här trädet, det tyckte jag var lite nice här. Ja. Jag kan inte ta ner det. Då kan vi hänga en lite Kolla, nu kommer den här. Kolla! Och där. Oh, där ja, där då. Men... <laughs> jag vet... Nu kommer det två här, de går runt. Kom... Nej! Sluta gå runt! De är för smarta. Det kommer ju bli som, som värsta sån här eh, slottsträdgården eh, här med buskar överallt. Tower defense, man får stå så här och bara <laughs> Ja då, då kan man komma den här vägen så står man här. Ja. Yep. Oh, kan man inte ha någon typ av turrets? Kan man ja, inte bygga men man, man kan ju det med pilar, det hade varit nice. Nej men jag tänker om man bygger en automatiskt, som siktar på dem automatiskt. Kan man är om det är ljust tillräckligt? Automatiskt vet jag inte om någon kan ja, sitta på Ja men typ dem. om man skulle kunna ha, vad heter de? Guardians eller någonting som skjuter Ja nu dem. har vi ju pratat om Guardians ett tag. Varför har vi aldrig <laughs> gjort det då? Jag vet inte. Har du lampor på dig? Nej. Ursäkta. <laughs> de sl... <laughs> Nej de är slut. Nej. Eh, här var någon idé om att bygga in det också, så nu är det inbyggt här. Ja. Ja nu är det faktiskt inbyggt. Jag tänkte det här blev trevligt. Faktiskt. Det blev det känns läskigt att vara här i de creepers och sånt utanför när allt är i glas här men... men, ja, det, men det ska det, vara det... lite läskigt. Lite scary parry du vet. Man måste ha lite spänning i vardagen. Ja, annars kan man ju sluta och spela spel. <laughs> det är inte är spännande. Ja, precis. <laughs> Till <och med> Tetris <laughs> är faktiskt exakt. spännande. Tetris är ju sjukt spännande när man är, när man är väldigt nära toppen. Och stressande. Det är jättestressande. Det är fan, det, det vill jag inte vara med om. Nej. Det är ju battle royale du vet. <laughs> battle Royale. Det finns egentligen bättre att göra. Gör det? Ja. Nu tror jag att du ljuger. Det gör, Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej, okej. Okay. Ah. Men det var allt för idag, tack för att ni har tittat! Ni får jättejättegärna lämna en liten tumme upp, och ska ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer jag att höras nästa gång! då.